Goddag powergamer.se. Daniel Gren här. Jag håller på att kika närmare på PlayStation 4. Som ni vet. Jag upptäckte bara en liten rolig grej med själva konstruktionen och designen på den här. Som ni ser, alltså den är ju svinsnygg. Jävligt stilren och så vidare. Liten som satan. Men här upptäckte jag ett problem. Det är väl egentligen inget problem, det är väl mer en skönhetsmiss, men jag tänkte dela med mig av den. Kolla nu. Ser ni? Fattar ni? Den står inte jämnt. Och problemet är, och nu ska vi se ifall detta finns på kameran. Där finns det en fot. En liten gummifot. Det är väldigt svårt att se. Där finns det gummifot. Där finns det gummifot. Fast i den kanten finns det ingen gummifot. Varför finns det ingen gummifot någonstans här uppe? När man lägger den ner så glappar hela konsolen. Störigt, va? Inte så värst egentligen. Men ändå en liten, vad jag anser rent personligen, är en liten designmiss. Det borde vara en gummifot där uppe. Tack och hej.